Det finns både mindre och större arbetsbrädor. Tallrikarna är upphängda parvis för att undvika skott. De har en lutning på 17 grader för en bra inblandning av skörderesten. Där finns olika packare, exempelvis en rubel rollpack, som skapar en lätt kant för att klara stora mängder regnmängder på alla sorters jord. Alla jokerharvar kan monteras med duo och minidrick för utrustning för sådd av mellangrödor. 9600. Det är ett tallriksredskap som finns i arbetsbredd upp till 12 meter. Det finns både burna och delburna. Och fasta eller hydrauliskt uppfästbara. Rubrin 9 är en intensiv bearbetning, mixning av halm och grönmassa. Och jord på grundbearbetning och grundbearbetning ner till cirka 15 cm. Den är byggd för att klara stora mängder material, till exempel på genetika. Rubrin 9 är en hisktallrikar med diameter på 620 mm. Den jord söker sig ner i marken även när det är väldigt hårt. Efter varje tallrikar 3-12 cm. Den är bra både som stubbearbetare och såbördsberedning. Den finns i arbetsbrädor från 2 till 16 meter. Här är den 5 meters variant. Det finns två rader med diskar som är individuellt upphängda och ett system som heter dual cutting. Det finns väldigt många olika packare med cirka 25. Det finns där man kan få en slattplanka. Men är bra att jämna halm och ytan och med en ytlig bearbetning så att spillspett och exempelvis renkavlen börjar gro samtidigt som man hämmar sniglarna. Den här maskinen är 8 meter bred och man ska köra 15-20 km i timmen med den. Det vill säga att det är en väldigt hög öververkning. Alla inställningar sker hydrauliskt inifrån hytten för alla fem axlarna. Den kan utrustas med en frösåmaskin för etablering av raps och grödor.